Hej och välkomna till Morningstar. Vet du vad, häromdagen så var jag med om att hitta en person som inte alls mådde så bra. Personen satt utomhus och grät och mådde inte alls bra och hade fått slag på sig och sådär. Och vet ni vad jag gjorde då? Dels så var det jag och en person vi ringde på en ambulans och sådär. Men sen satte jag mig ner och så kramade jag om henne. Hon var väldigt full. Och hon mådde inte så bra och då är man vimsig och kan inte så mycket. Men jag satte mig ändå ner och kramade om henne. För jag tänker att det gör man. Även om en person kanske har betett sig illa eller inte mår bra. Eller att personen får skylla sig själv eller vad det nu kan vara. Så tänker jag att när det är en person som faktiskt behöver någonting och behöver hjälp. Eller behöver kärlek, då ger man det. Och det tänker jag, det är att vara kristen utan att man säger massa ord. Utan man gör. Det är väldigt viktigt. Jesus, han gjorde mycket. Han gick till de som var fattiga eller som inte mådde bra eller sådär och var med dem. Sen sa han mycket också, men ofta tror jag att han bara var. Och det är så viktigt att man bara är. Man behöver inte säga alla orden, man kan bara vara. Kom ihåg det. Du får ha en bra dag, så syns vi. Hejdå!